befinner oss vid Kronobergs slottsruin. Det här är en av de mest spännande platserna i småländsk historia. Och här pågår just nu en marinarkeologisk förundersökning. Och anledningen till det är att här ska byggas nya broar ut till slottsruinen. Det är Statens fastighetsverk som har hand om platsen och de kommer att sätta igång och bygga broar. Men innan det så behöver man ta reda på om det finns lämningar efter gamla, dels gamla broar som har gått ut till slottsruinen. Och också om det kan finnas fynd som är under vatten. Kronoberg är känt sedan 1400-talet. Förmodligen så byggs borgen här någon gång kanske 1440-1450, någonting sånt där. Då är det från början en borg som biskopen i Växjö bygger och har som en befästning. Då är den här fästningen inte alls särskilt stor, utan det finns ju bara ett torn och en palissad och en huvudbyggnad. Så det har varit en ganska liten borg jämfört med hur den ser ut idag. Sen under 1500-talet så är det ju den tiden när Gustav Vasa tar makten i Sverige. Det blir konflikter med smålänningarna som inte alls är särskilt nöjda med skatteuttag och med reformationen. Och det blir Dackeupproret. Nils Dacke får kontroll. Bland annat uppehåller han sig här i Kronoberg. När sen svaret kommer från Gustav Vasa så blir det att man slår ner upproret. Man gör Kronoberg till kungamaktens starka befästning. Och det är både som en gränsborg men också som en borg som ska se till att hålla ordning på smålänningarna. Så att det inte ska bli några fler uppror. När man gjorde ordning det här området på 20-, 30- och 40-talen så på den tiden så gjorde man inga regelrätta arkeologiska undersökningar, men man tog vara på väldigt mycket fynd som man hittade här. Så det finns ett stort fyndmaterial som finns i Smålands museums magasin som är härifrån. Och det är typiskt sånt som hör samman med borgens olika funktioner. Det finns en hjälm till exempel, grytor från köket, fingerborg, ett strykjärn, ett serveringsfat, det finns en fin glasbägare. Nästan alla fynden är från 1500-talet. Det är liksom den tid då borgen användes väldigt intensivt. En bit in på 1600-talet, då har den fortfarande en militär funktion. Men sen blir det en ruin i slutet av 1600-talet. När den är med i det här stora planförverket, Svesia Antiqua, då växer här träd och så här ute. Så att då har man lämnat det här, då har det inte längre någon funktion. Vi dyker här i november och det är ju ganska kallt. Det ligger is på ena sidan av bron, men vi har torrdräkter och helmask. Och vi har tjocka underställ under så att vi håller oss rätt så varma. Och sen när man sågar då och simmar runt här så håller man sig ganska varm. Så att det är nästan skönare under ytan än ovan när man ska stå och byta om. Så att det funkar riktigt bra trots allt. Jag heter Jim Hansson, kommer från Sjöhistoriska museet i Stockholm då, som är statens maritima museer. Så vi har påbörjat och undersöka, fota och filmat och börja grävt lite i botten. Sen har vi faktiskt hittat en helt ny anläggning då, som vi tror kan vara en av de äldre faserna i brobyggen som är väldigt spännande. Så det ska vi fortsätta med här under dagen. Under gårdagens dykningar och dykningarna här nu på förmiddagen så har det kommit fram en del nya intressanta saker. Och det har visat sig att det finns en äldre stenkistor också, äldre timmerkonstruktioner som ligger vid sidan av bron som finns idag. Och den har lite annorlunda vinkel. Den ligger lite snett emot så att det verkar vara en äldre broläggning som har gått över här. Jag tror det är 13-14 prover vi har sågat i flera stycken av de här befintliga stenkisterna plus den här nya anläggningen för att kunna få en datering på träet. För att förhoppningsvis kunna utröna
och de olika skedena i byggandet av de här broarna. Så att det ska bli väldigt spännande att se. Nu har vi dendrokronologiska prov, alltså årsringar från de här båda träkonstruktionerna. Så ska vi roligt att se vilken som är den, vilka som är äldst och hur de förhåller sig till varandra. När undersökningen är färdig så kommer resultaten att presenteras i en rapport. Och precis som andra arkeologiska rapporter så kommer den att finnas tillgänglig på en hemsida som Riksantikvarieämbetet har som heter Samla. Där läggs den upp tillsammans med andra arkeologiska rapporter.